salu, sa jag. Hur mycket kostar den här? Det är mycket väpnet. Den är inte här till salu. Men nu är det klubban nu. Det är till salu. Nej. Nej. Det går för jävel. Nej. Oj. Tänk inte stanken. Vad gjorde du? Den förra killen som Jag är gjorde nu- det där. Den killen som gjorde det, en annan kille där borta. Han sköt mig. Sluta, det var ditt jävel. Nej, nu gamla man, du går ut. Och kom inte tillbaka. Okej, det var tänkt in i ditt lilla rum. Undra, jag måste se på en sak. Är något här till salu? Nej. Men den här brorsan är till salu. Hur mycket Jo, kostar den sa du. Hur mycket kostar den? Den. Mm. Den kostar en video. Jag har inte råd med det. Har ingen video, men vi spelar ju in en video. Jag vill inte säga det.